Säger Johan, först och främst stort grattis till vinsten. Ja, tack detsamma. Hur känns det? Mycket bra. Efterlängtat. Och hur känns det i benet i låret? Har du haft några känningar under matchen? Nej, det är faktiskt bra. Jag kände inte så jättemycket. Jag var inte mer än det jag visste innan. Liksom det. Så det var skönt, det var positivt. Skönt med besked från läkaren också att det inte var något allvarligt. Ja, absolut. Jag blev lite orolig där förra måndagen. Men som sagt. Det var du inte ensam om att bli. Din syn på matchen som helhet, vad säger du? Det böljer lite fram och tillbaka. Vissa stunder spelar vi jättebra och andra stunder så är vi lite sämre. Men som helhet så tycker jag vi gör en okej insats och vinner ganska rättvist med 2-1. Ja, rättvist vinst, det var min andra fråga där. Ja. Straffsituationen, om du bara berättar, vad är det som händer? Jag stod på andra sidan planen och varför blev det straff? Den tar väl på handen på någon där och jag vet inte. Jag tycker man kan både fria och döma straff och så man kan inte kritisera för mycket heller, men det är svårt att få bort det här med en sånt läge så det kanske var lite rättvisa som skipades, jag vet inte. Vad tänker man när man står i målet och det blåser straff och han stegar fram till straffpunkten och du står på mållinjen, vad går genom huvudet? Nej, som målet har man ganska mycket att vinna när det är straff. Jag försöker stå så länge som möjligt och försöka läsa av, men idag gick det, så det var skönt, riktigt. Jag kommer ihåg förra året, var det någon straff där du psykade, du stod och pekade på ena stolpen och sen hoppade du åt andra hållet och räddade den också? Det var Gais i första matchen. Ja. Ja. Ja, det var i år. Ja, det var i år. Den kommer jag ihåg. Ja, det var Wandersson där. Ja, men det... Då, jag vet inte, jag psykade han väl lite egentligen, det var inte menat så jag var. Du ville bara att han skulle lägga den andra hållet. Ja, nu är vi 3 poäng före igen. HF möter AIK imorgon som kämpar för sin existens. Tror du att är det fortfarande en match i taget eller börjar man blicka framåt nu? Nej, jag blickar på oss framförallt. Det är viktigt att vi gör det vi ska fokusera på oss och inte Helsingborg. Utan, ja, det är i våra händer och vi måste fokusera på det vi ska göra och inte gå omkring och tänka på vad alla andra gör. Och hur alla andra tänker, utan nu är det fullt fokus på Trelleborg nästa söndag. Och så. Ja, precis. Det är nytt derby nästa söndag. Hur har du hunnit blicka framåt på det än? Precis matchen har här. Men... Nej, nu ska jag njuta lite av det här idag och imorgon och så får vi ladda om inför det på, vad blir det, tisdag. Det tycker jag. Ett stort grattis, Johan. Tack så jättemycket. Tack.